privatiseringar, omregleringar, kommunala upphandlingsregler och lagstiftning som har gynnat bolag och minskat demokratins inflytande över välfärden. Och när jag först hörde talas om den här TTIP-en så lät det lite grann som samma sak, fast större förstås och mer omfattande. Och jag funderade på det där och så ställde jag min första fråga. Och den är så här: vad ska vi egentligen med ett nytt handelsavtal till? Vi har väl tillräckligt med Amerika redan här, va? Om man bara kollar bort där och ska ha en bit mat så är det McDonald's och Burger King och Pizza Hut. Bara för att ta det allra närmaste området här. På spårvagnen är det Facebook, Instagram och Google på de där små manickerna som alla sitter och håller på med. När man kommer hem på kvällen så är det Game of Thrones, True Detective och Girls. Går man på bio så är det Hollywood. Alltså, jag tycker det är en sån här grundfråga som vi ska ställa oss. Behöver vi verkligen mer USA än vi har redan? Vi är liksom infiltrerade och impregnerade med det amerikanska redan. Och då blir det väldigt konstigt att man förhandlar om ett nytt handelsavtal. Och då tänkte jag så här, det måste rimligtvis handla om någonting annat. Och för några veckor sedan så hörde jag Cecilia Malmström tala om harmonisering. Harmonisering av lagstiftning och harmonisering av regler. Om vi ska prata om harmoni så är det ju så att Facebook äger ju sina servrar. Till exempel den som ligger uppe i Kiruna då. Och vill de leverera de data vad gäller svenskar till NSA så gör de det. Och det är väl harmoni. Och den här utrikesministern vi har nu, hon jobbade ju som EU-kommissionär för ett tag sedan. Och då jobbade hon för att skapa en europeisk kemikalielagstiftning. Den blev så där, men det är i alla fall bättre än den amerikanska. Tyska kemijätteföretag då var väldigt upprörda. Och de skulle naturligtvis älska mer harmoni. Det är självklart. Och de stora läkemedelsföretagen, troligtvis de stora amerikanska vårdbolagen också. Och förutom då naturligtvis de genmanipulerande och hormonälskande livsmedelsjättarna som har nämnts här förut. Sen kan vi ju nämna också att advokatbyråerna PricewaterhouseCoopers och Ernst & Young, de kan verkligen lukta sig till big business här. Jag tror att det är här vi hittar drivkraften bakom TTIP:en. De stora bolagen, amerikanska och europeiska, vill ha en lättarbetad gemensam hemmamarknad där deras makt och inflytande hela tiden stärks. Nationalstater, EU-parlament och även faktiskt amerikanska delstatsparlament ska inte lägga grovben för deras expansionsplaner. Jag kan tänka mig att det på sikt handlar om att skapa en transatlantisk federation där de 50 delstaterna utökas med 28 till. Och där alltihop finansieras då med sån här genmanipulerad dollar som man kör med nu. Men det är ju inte folkets representanter som sitter vid förhandlingsbordet. Det är Goldman Sachs, det är Morgan Stanley, Barclays, Deutsche Bank, Bayer, Pfizer, BP, Shell, Blackwater och deras advokat. Plus Cecilia Malmström som valts av den kommission som i sin tur knappast är folkvald. Är det det här vi vill ha? Vi behöver vi mer bolagsmakt och behöver vi mer amerikanskt? Jag tycker att vårt svar ska vara ett rungande nej på den frågan. Yeah.